Thomas Pedersson, gästprofessor i datavetenskap i Högskolan Väst, iförd AR-glasögon, har fått frågan om hus kan byggas effektivare med AR-glasögon och om informationsteknik som används i dataspel kan underlätta för träindustrin. Sittande personer med VR-glasögon syns i bilden när det konstateras att det nu undersöks om virtual reality och augmented reality kan hjälpa till i produktionen. I bild syns Thomas Pedersson som pekar på ett produktionsobjekt och menar att, citat, med virtual reality kan man simulera moment i miljöer som är för dyra eller för farliga att bygga upp. Exempelvis kan piloter flygträna utan att flyga riktiga flygplan i en simulator. Slutcitat. Man med AR-glasögon pekar på digital information i bild och Thomas Pedersson citeras igen. Med augmented reality kan ett extra lager av information läggas över en bild som visar en verklig miljö. Man upplever att sakerna finns där på riktigt. Slutcitat. I bild syns en operatör, Thomas Pedersson, och en annan man. Och via AR-glasögon kan man se kablar som ligger dolda innanför väggar, få digitala ritningar framför ögonen istället för att titta på pappersritningar och arbeta effektivare och mer kvalitetssäkert. Första caset handlar om AR-teknik och tillverkning av takstolar. Du har just lyssnat på Västpunkt, en digital produktion från Högskolan Väst, som 2019 blev nominerade till Publishingpriset.